gör vi liksom om vi gjorde så att alltså, om vi tänker så här. Ja, men det är faktiskt folk. Det är bra. Ja, men det passar. Så det blir bara en liten extra dur. Ja, men det är lugnare. Det är många fall det. Ja, just det. Det är rätt. Ja, men det passar in här. Det bara kör. Kom, åker du inte riktigt. Ja. Jag tror att jag Thank you.